Say you, say me. Oj. Say it together. Kanske blir du och jag då. Ja, man vet aldrig. Ja, det där tror jag är, var det Lionel Richie? Precis, och vet du vad? Den här världsstjärnan kommer till Sverige. Just det, 16 oktober så är han i Stockholm. Och 17 oktober så sitter han förstås, kanske inte på läktaren, för där sitter Percy Nilsson och kollar, utan han är på scen på Malmö Arena. Alltså Lionel Richie, mannen med kanske världens längsta haka, till och med längre än min. Tuskegee World Tour 2012. Three times a lady. Lionel Richie, Eriksson Globe och Malmö Arena i oktober. Men du, en annan kille som jag tycker är helt fantastisk, det är Peter Jöback. Hej! I höst så åker jag ut på turnén I Love Musicals tillsammans med Stockholms Symfonietta och en rad stjärnsolister från Broadway och West End. Och tillsammans så kommer vi bjuda på mina absoluta musikalfavoriter. Så det blir garanterat en fantastisk helkväll. Peter Jöback, en fantastisk kille tycker jag. Jag tycker om honom jättemycket. Jag tycker också den här låten När guldet blev till sand, som är från Kristina, ja, där till Kristina, eller hur det nu var. Den är i alla fall bra. Otroligt bra, jag kan lyssna på den hur många gånger som helst. En annan kille, lite äldre. Han är fyllt 60 år nu, men vilken renässans han har, Ledin. Jag är lite sur på det. Det verkar som att han framstår som en, jag ska säga, nya typen av sexkillen. Nej, jag tycker han blir snyggare för varje år som går, måste jag säga. Kan du säga det om Anders Timell också? Absolut. Vad bra. Du vet att Ledin i alla fall, han är aktuell också med sin Showtime på Cirkus i Stockholm, och vi har ju träffat honom här. Kolla! Alltså jag började en gång i tiden med att jag satt hemma med en akustisk gitarr på rummet och skrev låtar och tyckte att det var det största och bästa jag kunde göra. Sen började jag spela ute. Och med åren så är det här med att stå på scenen inför en publik, det utvecklas till något som betyder otroligt mycket för mig. Det är en speciell känsla. Det är just det här samförståndet som man ändå bygger mellan scen och publik, att försöka skapa en upplevelse, förflytta sig i både tid och rum, att få vara delaktig i det och vara med, det är något som gör det, är egentligen huvudanledningen varför jag fortfarande håller på. Jag tycker det är så fantastiskt roligt. Ja, nu i höst så har vi premiären på Cirkus 20 september. Ja, vi är duktigt laddade. Jag kan tala för hela ensemblen. Alla är väldigt taggade för att köra Showtime-föreställningen ett halvår till. Ja, det är ju svärmorsdrömsattack alltså i Sverige här till hösten. Peter Jöback, Lionel Richie eller Thomas Ledin. Vem ska man välja? Välja? Man behöver inte välja. Man laddar det här kortet och så kan man se på alla tre. Vilken smart idé. Ticknet när det är som bäst. Ja. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag och fredag går jag mest och väntar på att veckan ska ta slut. Sekunderna springer, timmarna går långsamt. Jag tittar otåligt på klockan, snart ska vi dra ut. Vi är på gång. Och där händer det mycket, lovar jag. Välkommen till Showtime på Cirkus.